Hej, nu är jag här igen. Och jag tänkte svara på frågorna jag har fått i frågestunden. Då ska vi se. Jag har mobilen här så jag kan se vad som står. Mina topp 5 favoritkändisar. Det skulle jag nog säga är Kardashian. Alla i Kardashian-familjen. Speciellt Kim och Kendall. De är mina favoriter. Så jag vet inte, alltså jag försökte fundera, men sen har jag så ingen mer favorit. Kanske Samir från Paradise Hotel. Han är en riktigt rolig kille. Följ hans YouTube-kanal, för den är jättebra. Men nu har han faktiskt varit väldigt dålig på att lägga upp. Så Samir, om du ser det här så får du gärna lägga upp en ny video. Ska vi se. Och vad tycker jag om Kimmys val av namn till sitt barn? Alltså North West. Det är inte det finaste kanske jag kan tycka. Och jag hade nog inte döpt barn till något sånt. Tyvärr. Nu har jag fått här en fråga av min mamma. Som frågar hur många gånger per dag jag säger att jag är törstig. Och jag skulle gissa att det är ungefär 22-23 gånger per dag. Och just nu så är jag jättetörstig och på det. Det här kan vara sjukdom, jag vet inte än. Jag ska kolla upp det. Så jag återkommer. Okej, om jag vann en valfri resa, var skulle jag åka? Alltså typ Disneyland. Någonstans där finns Disneyland. Jag var i Paris en gång och det var så kul. Det bestämde mitt liv. Jag skulle gärna åka, fast då skulle jag nog välja en annan Disneyland. För man vill ju se flera Disneyland. Så innan jag dör ska jag vara på alla Disneyland i världen. Vem jag tycker verkar vara mest korkade och otrevliga kändisen? Oj, den var svår. Nej, jag vet inte. Det galnaste jag gjort. Alltså det skulle jag nog säga. Det måste nog vara när vi var på partybåt i Ayia Napa. Det var fruktansvärt. Vi blev lite lurade där. Vi trodde att vi skulle åka en rolig partybåt och det var några tjejer som lurade oss. De hette Charlie och Malin. Så ifall ni pratar med dem i Ayia Napa, gå iväg direkt. För de bara jävlas så. Jag vet inte vad de vill. De åkte till typ moppe och drack champagne. Och de bara, vi följer med båt. Vi bara, nej, men det kostar 500, ni får mat. Vi bara, okej. Men vi ses där. Så kom vi dit, inte fan var de där. Utan det var bara konstiga människor, det var bara fulla britter som hade byxor med cannabis på. Sen så, ja, alla var skitfulla då utom vi. Så köpte vi en drink, det var det godnatt. Eller jag fick en drink av en kille. Oj, oj, tänkte jag. Han heter Connor, så träffade ni Connor. Prata inte med han. Sen ja, det var snoppar överallt och de pissade i sina glas och ville bara skulle kiss. Men nej tack, det är bra. Nej, det var nog bland det galaste. Men vi var glada att vi överlevde det. Vad ska vi se? Vad fanns det mer här då? Vad ska vi ha det? Att här, Oskar frågar, du verkar tycka om djur. Och vilket skulle du helst vilja ha? Ja, jag älskar djur och helst vill jag ha Lille Tim. Alltså han är så söt. Kolla på honom. Ja, hallå. Ja, vi hämtar han ju i förrgår vid det. Och ser du, så söt. Han är så snäll. Kolla bara, hallå. Hallå, hallå, hallå. Här är jag, Theo heter jag. Ja, så han vill jag ha, ingen annan. Om jag har någon fobi eller rädsla. Så jag är inte så jätterädd av mig faktiskt. Jag gillar att vara i skogen på natten och är inte så rädd för några djur. Typ såhär insekter, de är bara inte roliga, men jag har ingen fobi för dem. Typ såhär djupvatten, what the fuck. Kommer en haj så är det bara man simmar iväg. Och annars så skulle man i alla fall dö på ett coolt sätt, tänker jag. Och här är den som snart ska gifta sig och ska bara hitta en kille först. Det är ungefär samma som jag. Ja. Och hon undrar vilken modell på bröllopsklänningar som jag tycker är vackrast.
Alltså ja, det är svårt. Jag gillar alltså både de som är tight här uppe och sen poof, mega poof. De är fina, eller de typ som är som lite sjöjungfru. Eller som Kim, hennes som hon hade nu på bröllopet, så fin. Och sen jag har inte kollat så mycket på slöjor, men den hon hade alltså, den var ju så fin. Helt sicko. Men jag hade nog kört, alltså gå in på WeHeartIt och så kollar man på bröllopsklänningar. Och så de som är där i toppen, alltså de är i drömmen. Gärna mycket diamanter och svindyra säkert. Sen ska vi se. Jag fick en fråga här då. Av min kompis Emma, hon undrar över min sexuella läggning. Emma, jag skulle nog säga att jag gillar nog killar. Även om du kanske har fått några andra vibbar, men jag vill bara vara din vän. Och sen vill hon även att jag ska beskriva min bröstvårta, men det kanske jag får göra i del 2. För det här var ju ändå ganska många frågor. Och ja, vi kan ta en till. Det är Elin som undrar om jag bor hemma. Och om ja, vill du flytta hemifrån? Ja, jag bor hemma. Och vi ska snart flytta, för vi bor i lägenhet som suger. Det är så jävla varmt här för det första. Ja, det mesta suger, jag har ingen dörr. Så nu sitter hela min familj säkert och lyssnar på mig när jag pratar med mig själv. Men det är så jävla varmt, det är det värsta, jag håller på att dö. Så men snart ska vi flytta. Och ja, jag vill bo ihop med min mamma och min syster, för jag vill inte vara ensam hela tiden. Nu har vi ju Ja, men det får vara allt för idag. Det kommer en del 2 också. Så tills dess, ni kan fortsätta ställa frågor. Några mer roliga frågor. Annars så får ni ha det så bra. Hejdå från oss. Hejdå!